Thank you.
Tassel som leder med Kuvaki mål på nicken för Bernholz och sina inlägg. Ballen var på bollen, men det vill inte göra. 1-0 där alltså till Vitsky var sin fast i den första halvleken. Jag ser hur nära han är varje, men det kan inte prova. Och 2-0 målet då, det stod på det sättet. Det här kändes som att Jansson hade kontroll på det, men det blir ett inlägg som har Karlsson gått nickade i mål. Hittade över varje konst i bollbanan. Nickade ner bollen.